föddes när jag var 15 år, 2008. Det bästa med att ha typ 1-diabetes tycker jag är att jag har hittat så mycket kompisar genom det. Det finns en enorm gemenskap och jag känner mig aldrig ensam. Det sämsta med att ha typ 1-diabetes tycker jag är det konstanta hotet om framtida komplikationer. Det du gör idag påverkar hur du mår imorgon. Vill du också vara med och bidra till att ge typ 1-diabetes ett ansikte? Kunskapsnivån kring vår sjukdom i samhället är idag kritiskt låg. Ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Din video kan vara filmad med en systemkamera eller en filmkamera. Eller kanske så här, med en webbkamera. Du kan också spela in din video med en vanlig mobilkamera.